Yo, what up och välkommen till en ny video. Idag ska vi göra Sveriges största bakpulversbomb. Kan ju liksom inte börja med det största direkt. Börja med en och en halv liters. Sen går vi över till en 2 liters. Och sen i slutet så hoppas vi att den här dunken som kräver 20 liter smäller också. Jag hoppas ingen klagar för att det är inget här. Du kan inte klaga på det här. Det är ju liksom vatten och lite bakpulver. Det är ju tipptopp. Så vi börjar med 1,5 liter. Sen efter det kör vi 2 liter. Sen i slutet kör vi den mega 20 liters dunken och hoppas på att den smäller. Fan, så är det här gått helt åt helvete. Så nu kör vi helt enkelt. Ja, då kör vi. Nu är allting nere. Nu ska vi skruva på den. Och så ska vi skaka den och se om det funkar. Ja, det byggs upp lite. Smått. Ska vi testa och kasta den och se om det händer någonting då? Jag tror inte det händer någonting. Jag tror att det måste vara asfalt egentligen. Vi kör. Fan vad det är. Det var ju skitdåligt ju. Det gick ju inte alls det. Okej. Okay. Nu kör vi 2 liter då. För den går inte att använda än. Så. Ja, då testar vi med 2 liter nu då. Och se om det här går bättre. För den förra gick ju verkligen inte alls. Det var ju det sämsta jag någonsin sett alltså. Det hade varit bättre med ett vanligt Kinderägg gjort det här. På med kaken. Och så kör vi. Jag tror inte det här riktigt funkar. Jag tror det här bakpulvret suger helt ärligt. Men för att... Den är ju hård, men inte så hård som den borde vara. Alltså, om ni kollar här. Ja, den är hård. Men inte så hård som den borde vara. That's what she said. Nej, men alltså det här. Jag tror inte det här kommer funka faktiskt. Och jag har låga förhoppningar om vår 20 liter flaska faktiskt. Jag vet inte, ska vi kasta nu eller ska jag stå och skaka lite till? Nej, vi testar. Fungerar det så fungerar det. Fungerar det inte så fungerar det inte. Är ni redo då? Jag är redo. Kör vi. Ja, det gick ju bra. Bra skit. Kommer man. Känn på denna. Den är hård, eller hur? Ja. Varför fungerar det inte då? Då kör vi en gång till då. Nu kommer jag kasta högt. Det är 1, 2, 3. Ja, men va? För det händer ju ingenting om man gör så här. Alltså, va? Okej, vi gör så här. Följ med mig. Skål, fan fan. Fan. Vad är det? Vad är det för skit? Det gick ju inte. Det pös ut allt. Kommentera om ni tror att den som är 20 liter kommer smälla eller inte smälla. Jag vet vad jag tror i alla fall. Och det är fan inte smälla. Okej, det här är alltså den sista dunken vi har. Och den står där. Jag har så mycket bakpulver nu. Så går inte det här? Nej, då vet jag inte. Då kan vi klassa det här som fail för att de här kolaburkarna borde funka. Ja, då kör vi. In med allting. Mycket jobbigare saker här. Och så kastar vi ner den. Hoppas för det bästa. Okej. Okay. Är du redo? Okej. Okay. Nu hoppas vi att det funkar. 3. 2. Det kommer låta så mycket. Så det är då, då kör vi. Va? Fan vad det är. Känner du ingenting?
Men det trycker i nu. En gång till så. Det här var ingen roligt experiment, det här inte. Alltså, den är så hård nu. Så jag vet inte vad som behövs för att den ska gå sönder. Mer än det där i alla fall. För det händer ju ingenting när man... Alltså... vad ska jag göra då? Jag har försökt allting nu, den vill ju inte gå sönder. Det är ju helt hopplöst det här. Okej, det här är absolut det sista försöket. Går det inte, så rekommenderar jag att köpa inte någonting som har hårdplast. Okej, kom igen. En. Två. Tre. Det gick inte alls det där. Vad så nu kan du lycka din jävel. Ja, det var den videon. Världens största fail. Och det är inte den enda gång det fungerade som jag ville. Jag vet inte vad jag gjorde för fel. Jag tror mitt fel var att köpa billigt bakpulver. Så jag gjorde det, köp dyrt. Och sen, ja, jag vet inte. Jag tror man ska ha vinäger i, det funkar också tror jag. Men kommentera ifall ni vill att jag ska om det här. Men jag förstår varför, om ni nu inte vill att jag ska göra det. Det vill säga, herregud, vilket skit. Ja, men ni får ha det bäst till nästa gång. Förlåt för den här dåliga videon helt enkelt. Och så får ni ha det bäst till nästa gång. Peace out! Can't keep me down, lost my thoughts, feel like I could drown. Oh no, can't have it now, buried so deep, I'm below the ground. I